Men i nästa utmaning låter vi hybrisen flippa ut fullständigt. Komikernas utmaning är att få så många underskrifter som möjligt för att byta namn på Astrid Lindgrens plats så att den istället hedrar dem själva. Man får 2 poäng per underskrift. Över till Stockholm. Pratar du? Vad sa du? Du pratar du? Nej. Du känner till den här Astrid Lindgrens plats här uppe? Ish. Vi tänker att vi byter namn på den, så jag får be om en namnunderskrift här. Nu kör vi. Nej, jag tycker den är trevlig. Platsen ska vi inte ändra på. Namnet är också trevligt. Det är väl inte minsta trevligt. Hon var ju helt världsfrånvänd människa. Han skriver om Karlsson på taket, någon gubbe som flyger. Alltså, det är ju helt orimligt. Jag har ju själv gjort 5-6 böcker själv. Ja. Som finns i nu. Nej, men det är inte alls ett dåligt namn att sätta upp. Nej. Men jag tänker att det är dumt att sudda ut lite istället. Nej, vi suddar inte. Hon får ju vara kvar på massa andra ställen. Hon finns ju alltså Lindgrens värld. Får ju fan räcka. Vad menar du? Jag menar att alla ungdomar borde lära sig ställa över Astrid Lindgren var. Ja, men det är klart. Nej, det kan de inte. Frågar du en ung idag, vem är Astrid Lindgren? Astrid Lindgren? Det har vi inte hört. Men är det inte bra om de lär sig lite om Keijo då? Det är så många Keijo som finns i Sverige redan. Ja, jag vet. Det är för många av dem. Ja, det är... Passa på idag. Imorgon är det för sent. Ja, vad heter du? Idiotisk idé. Varför det? Varför byta en plats? Du kan ta en egen plats någon annanstans. Ja, men här, alla platser är redan upptagna. Det är därför du måste ta. Men ta längre ut. Ta i Hässelby strand. Där finns det plats. Nej, det är det. Och gärna Lennart R. Svensson. Eller Lennart Jäkel har en plats där också. Okay. Och att du orkar lägga energi på den här. Nej, men något måste man göra. Nej, det är lite som du sitter ju bara här. Men skriv en pjäs istället. Ja, men det kanske blir en, och det är den jag ska sätta upp här. Okej. Ja, skriv på nu. Nej. Du är seg som smör. Det går inte att övertala mig. Pernilla Wahlgrens plats. Ja, varför tycker du det? Grejen är att hon lever ju kvar i minnet, men hon lever ju inte på riktigt. Men jag lever fortfarande, så att om den heter Pernilla Wahlgrens plats kan jag komma hit och sköta om den och kratta och fixa. Så det är ju bra. Så vad säger du? Det går jag inte med på. Du går inte med. Och du då? Jag hänger med. Du är som hon. Hejsan, hejsan. Jag tänkte höra om ni ville skriva under en namninsamling som jag har här. Att man ska byta namn på det här stället. Från Astrid Lindgrens plats till Pernilla Wahlgrens plats. Det vore väl kul? Ja. Vad roligt. Varför inte? Varför inte? Va? Ja. 100%. 100%. Det är givet. Jag vill träffa Bianca. Vill du det? Men du vill inte träffa henne när hon har PMS? Vad är det? Ja, det får du fråga. Fråga din mamma.